När jag nu ska lösa den här uppgiften så börjar jag med att multiplicera in fyran i den här parentesen samtidigt som jag tar bort den. Och det kan jag göra eftersom det här är positivt tal, den här fyran. 4. 4 gånger 2, det är 8 plus 4 gånger p, det blir 4 p. Sen har jag minus 4 p. Sen kommer jag till nästa parentes, här är det ett minustecken. Så när jag tar bort den parentesen ska jag byta alla tecken. Så det blir minus 2 där och så sen blir det minus 3q. Sådär. Jag har här 4p och sen minus 4p så de tar ut varandra. Så kvar får jag minus 3q. Så där har jag tagit den och sen 8 minus 2 det är 6. Så minus 3q plus 6.